exempel. Det är några elever från fortsättningsgruppen i Odyssey som ska först börja med en hälsningsdans som heter Bhumi Pranam. Bhumi Pranam är en dans för att innan man börjar själva dansen så hälsar man Moder Jord, alla varelserna i universum. Och så då börjar vi. 1, 2, 3. Karataka taji geneta. Karataka taji geneta. Karataka taji geneta. Iten gineta. Iten gineta. Iten gine. Iten gineta. Iten gineta. Ta karataka ta. Ta. Då fortsätter vi med arsan. Det kommer att göras 4 stycken arsan på scen. Och arsa är en teknisk dans kan man säga som består av lite kortare tekniska sekvenser där man inte har någon betydelse när man gör en rörelse, vilket man har i berättande dansen av Hinaya. Och då kan ni börja med arsa nummer 1. 1, 2, 3. Ta kundari ta chenam. Trimikita ta trikita. Trimikita karataka te. Karataka ta. Tadrita. Trimikita karataka karataka tadrikita. Karataka ta. Karataka ta. Ta karataka ta. Ta. Fint. Då tar vi och dansar arsa nummer 2. 1, 2, 3. Ta dinna kita da. Dinna kita. Genamta kita taka. Ta tamta. Ta digene. Tei. Karataka tajigene. Tei. Karataka tajigene. Tei. Karataka tajigene ta. Ni får applåder till och med innan jag har slutat. Det är bra. Då tar vi arsa nummer 3. 1, 2, 3. Dimitata kita. Dimitata. Ta kata. Tadigene. Takate itete. Karatakata. Digene. Dimitata. Takate itete. Karatakata. Digene. Dimitata. Takate itete. Karatakata. Digene. Ta. Snyggt! Och så tar vi arsa nummer 4. 1, 2, 3. Karataka jen. Ta jena. Tari kita. Kukuntari. Dalla anga. Taka diko. Tadrita. Karataka jena. Dimita. Dim. Karataka tari kita. Kukuntari. Della anga. Taka diko. Taka tadi gena. Karataka della anga. Taka diko. Taka tadi gene. Karataka della anga. Taka diko. Taka tadi gene. Karataka ta. Ja, tack så mycket. Tack kära elever.